teuer. Vi hade så kul i fredags att vi glömde att vlogga. Ja, vad gjorde vi då? Vi satt och skrev kursplan. Mm. Jag vet inte om vi ska prata om sådana saker. Som vad kursplan är? Nej, eller? Jag bara tänkt på vad det är för någon kurs som man ersätter. Vi håller ju på och filar på det här nya programmet och då är det nya kursplaner som gäller så att vi kokar ihop den här 021 med 022. Mm. Så det är ju faktiskt så det är absolut sista gången som 021 går. Ja. Sen kommer vi att lägga ner den kursen. Ja. Och det innebär att nu, det är ju inte fredag, men nästa vecka. Mm. Imorgon tisdag, det är sista föreläsningen. I den kursen någonsin. Ja, se där. Ja. Ja, sen har vi en peer instruction sista veckan också. Men. Ja, precis. Och det innebär ju däremot inte som så att man är helt körd om man har något kvar och sådär. Utan det kommer ju att erbjudas många tillfällen. Och, Det närmaste är ju nu här på den 8 november, va? Ja. Är det faktiskt beträffande första examinationen och sen så kommer det såklart om examinationer också till, eller förnyad examination till examinationsuppgift 2 också. Mm. Så det blir minst ett par tillfällen nu fram de närmaste 14 dagarna. I veckorna. Sen så är det ju, står det inte så på kursens webbplats, men vi brukar ha ett uppsamlingstid i början på januari också, faktiskt i 021. Mm. Sen är det nog inte så många till utöver det, än de som vi är tvungna att erbjuda. Jag har börjat få mycket frågor kring vad gäller inför nästa kurs, vad ska man ha klarat av och sådär. Och jag tycker ju att en av examinationsuppgifterna bör man ha klarat. Ja, man ska ha. Ja, till och med det. Mm. Men alltså man får dispens då för 022 från förkunskapskravet beträffande grundläggande programmering, alltså 021 där. Men, så en examinationsuppgift ska man ha godkänt på det. Mm. Annars har man inte de förutsättningarna man behöver för att klara av 022, för då är det slöseri med tid och pengar för er studenters, dels ni som skulle eventuellt hamna i en sån sits. Mm. Vi har ju kört om examinationer idag. Mm. Pigga och glada. Ja, men lite knosig. Ja. Det som gäller nu, vad sa du imorgon, sista föreläsningen? Ja. Kan ju titta i studieanvisningarna, vad den säger. Titta inte i dem. Ska vi se, 43. Härligt, då kan vi gå hem. Ja, nej, inte jag, för jag har missat att skriva någonting där. Där ska du stå. Ungefär samma saker som det står faktiskt i... på veckan innan här. Det vill säga det finns en föreläsning. Fråga på Slack, på handledningar. Några övningsuppgifter om man nu har gjort de som står där. Det finns det väl knappt mer än dem. Det börjar ta slut. Men det är hög tid att jobba hårt med examinationsuppgifterna. Det är bland annat den som jag kommer att prata lite om på den här föreläsningen här. Den 8:e kursveckan. Ja. Och jag tipsar återigen, vi blir inte att vi sitter här och spelar några kort idag. Nej. Men vi gjorde det för ett år sedan. Så titta i vloggarna, där presenterar vi examinationsuppgiften. Det är exakt samma uppgift. Mm. Inga krav har förändrats. Jag har glömt att göra det, annars har jag tänkt att ändra på ett krav. Men så det är oförändrat. Ja. Så ni kan ju titta på hur det funkar genom att titta på den vloggen helt enkelt. Det kan nog hjälpa er lite. Det är ju 21 vi ska spela och inte Blackjack eller något annat. Inget annat. Nej. Sen kör vi peer instruction nästa vecka och det är ju för att nästa vecka är det examinationsvecka igen. Ja, då är det examination 2 som gäller. Torsdag, fredag. Ja. Bör det vara. Mm. Egentligen ingenting annorlunda att tänka på där. Har ni gjort andra examinationsuppgiften och examinationen så vet man hur det går till. Ja, det enda som är skillnad här är ju att man är andra examinationsuppgiften. Där skriver man ju i princip, eller man skriver allting från scratch själv. Följaktligen så finns det inga tester att köra gentemot det där. Men däremot så kollar vi ju så att det inte är några tokigheter beträffande kodstandarden. Så man måste verkligen se till så att man följer kodstandarden. Annars blir man aj. Ja. Nej, hjälp med att sänka blodtrycket. Ja, det behöver jag. Jag käkar 5 mediciner mot det redan. Standard.js. Och även JS Docs, det är ju som så att det ska man inte sluta med nu bara man har gjort en examinationsuppgift. Ni ska dokumentera med JS Doc och det där är någonting som kommer att följa er genom kurserna. Oh, ja.
Så sluta inte med det utan ta det för vana. Jag var lite sjuk förra veckan så jag missade vad föreläsningen ens handlade om. Jag tror att det var Anton som fick sitta och ratta det där. Ja, det var det. Men jag misstänker att det kan ha varit lite arv och polymorfism och andra goa grejer som kanske är lite överkurs. Även om man kan dra nytta av det där i examinationsuppgiften, men man behöver väl inte, om jag inte minns. Nej, utan man ska inte tvinga sig på bara för att man... Det finns massvis med saker i JavaScript och man behöver inte plocka in allting. Nej. Och jag har för mig att jag minns när jag lärde mig objektorienterad programmering en gång i tiden. Det där med arv och hela den biten kändes faktiskt rätt tufft att ta till sig. Ja, men det du behöver mogna in. Ja, liksom. Som The Gang of Four. Ja. Fyra stycken skägg. Mm. Väl? Mm. Ja, som har skrivit lite om hur man bör skriva programkod. Då har man skrivit massa designmönster. Och bland annat en sak som de uttryckte, det var ju det att association before inheritance, eller någonting i den stilen. Så med andra ord, man ska jobba med associationer framför arv, för det är enklare. Mm. Och vad är då en association? Ja, det är ingenting konstigare än en egenskap som refererar till ett objekt. That's it. Mm. Till exempel att en kortlek kanske har kort. Ja, eller rättare sagt, en kortlek har en array. Mm. Ah, ja, okej. Okay. Mm. Ja, just det. Sen innehåller array då, referenser kort. Till kort kanske. Ja. Mm. Precis. Sitta och fundera på, vi har, alltså, de här vloggarna i början så har vi mycket att ta upp. Ja. För det är mycket som är nytt. Och nu är det inte så himla mycket som är nytt, utan det var nästan därför vi glömde den. För det finns inte så mycket viktigt att säga. Jag tror alla är inne i arbetsflödet nu. Det bör inte vara några konstigheter. Nej, det är det inte. Jag har lite koll på, eftersom jag kollar av reporna med jämna mellanrum. Och så ser jag ju liksom hur många commits det är och när man gör commits och sådana här grejer. Och jag menar, jag tittar som hastigast och vet statistik och jag. Vi har så många som 104 nu som är godkända på första examinationsuppgiften. Vi har aldrig haft så många som är godkända på den första examinationsuppgiften. Vi har aldrig haft så många som är registrerade på kursen eller den här tidpunkten. Mm. Så det är ju ungefär 145 som är registrerade och det är 104. Ja, med lite kompletteringar så här så kommer vi upp över 110. Mm. Vi har aldrig haft sådana siffror. Och då har vi inte tagit in fler studenter, så det är inte därför. Det är helt enkelt att ni är lite bättre. Ja, så är det. Ja. Nej. Vi är lite bättre. Ja, just det. Det är sorry. Ja, vi tar åt oss allt. Och ni som har någon omexamination där eller fått underkänt så där, det är bara, och ni kommer ju också komma över. Jag har pratat med många om den här trappan liksom. Min upplevelse är att det ofta släpper i sjok liksom. Ja, så är det. Och det är svårt att ta sig över det där trappsteget, men när det väl lossnar så kan man komma ganska långt ganska fort. Jo, ja. Så man ska inte ge upp, det är bara gräva ner i huvudet, men det känns sjukt tungt, det förstår jag också. Sen kan vi nämna lite om varför vi förändrar kurserna lite till VP 2020. Ja. För det har ju med det här att göra bland annat, nämligen att vi kommer ju att slå ihop två stycken 7,5-poängskurser till en 15-poängskurs, och det är just bara för att vi förhoppningsvis kunna... vi ska inte sänka tempot, men däremot ska man uppleva det som att det blir lite lugnare. Mm. För det är rätt så hårt pressat, så som det är nu. Precis. Och det kommer ju fortsätta i nästa kurs. Mm. Vi kör på där med. Och nästa. Och nästa igen, ja. Ja, just det. Och så nästa. Och sen är det sommar. Mm. Då får man vila. Men då vill vi ju gärna att ni sitter och programmerar lite såklart. För det är rätt bra aktivitet över sommaren har vi kommit fram till. Men det kommer långt, långt fram. Ja. Nej, men jag tycker inte vi behöver säga mer än så utan att vi ses på föreläsning imorgon. Det gör vi.